lärt överallt, alltid och av alla. Men det går inte att bli en bibelteolog, tidigare missionsdirektor och därtill biskop, att tala om apostolisk utan att tala om mission, just sändning i världen. Sankt Lukas börjar sina apostlagärningar med en scen där Jesus återsamlar de som han hade utvalt till apostlar, de som han genom helig ande hade gett sina befallningar, som han skriver. Under en måltid tillsammans med dem blev de tillsagda att vänta på anden. Ni ska bli döpta med helig ande om bara några dagar. Då kom den avgörande frågan. Den som allt om kyrkans förhållande till lagen och profeterna, förbunden och templet rörde sig kring. Den alltså om Guds syfte med en uppenbarelse i tiden och rummet. Frågan gällde uppdraget till det utvalda folket Israel och nu med Kristus kallelsen till alla folken, panta ta etne, som i Matteus evangeliets utvidgad alla folken. De som hade samlats frågade: Herre, är nu tiden inne då du ska upprätta Israel som kungarike? På det svarade Jesus till synes undvikande: Det är inte er sak att veta, men ni ska vittna om mig i Jerusalem, i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Och i det uppdraget så låter Sankt Lukas läsaren följa med i en slags repeat. Först med Sankt Petrus, först i Jerusalem, sedan till Judeens gudsslätt med Lydda och Joppe, som ni minns, småningom Caesarea uppe i Samarien. Och drastiskt berättas det hur anden fick driva på, till och med förföljelsen efter Sankt Stefanos stening blir i berättelsen ett redskap, a blessing in disguise, för vittnesbördets spridning. När alla i församlingen i Jerusalem, utom apostlarna, förskingrades över hela Judeen och Samarien, som det står. Men då har läsarna den gången och vi nu redan fått ta del av Sankt Lukas fantastiska pinsdagssvep över hela den omvärld som fanns i blickfånget. Från Partien, Medien, Elam, Mesopotamien till Judeen, där de nu bor, upp till Kappadokien, till Pontus, provinsen Asien, Egypten, Frygien och Pamfylien, och sen ner till Egypten, trakterna kring Syrien och Libyen och slutligen Rom. Vad betyder detta, blev frågan bland de som var med. Att apostlarnas vittnesbörd hördes på dessa många språk. När Sankt Lukas färdigställde sitt verk visste han på svaret på den frågan. För då var kyrkan sedan ett par decennier redan ett levande fenomen över vida marken, just det antydda.